Hejsan. Alltså, vi gjorde Mello. Och vi ligger femma på Spotify. Alltså, förstår ni? Vi gjorde den här resan tillsammans och tillsammans med er. Alltså, vi har haft den bästa veckan i vårt liv. Ja, alltså verkligen. Femma på Spotify. Femma. Ja. Det är, alltså, tack. Det har faktiskt aldrig hänt innan. Nej. En parentes. Inget bidrag som har åkt ut Mello har legat så högt upp. Alltså, det är så sjukt. Bra jobbat. Och tack för ert stöd, ni är bäst. Mm. We love you. We love you. Tack för att vi gjorde det här tillsammans. Och nu har vi ju ändå, när vi har det på tråden. När vi gick ut i helgen med att vi ska åka på tråden. Kan vi inte bara visa? Jo. Snälla, snälla. Okej, vi håll för mig. Där är jag. Circus tour. Vi kommer alltså vara i sådana här tält. Magiskt. Nej, men vi har ju så himla mycket olika tankar och funderingar kring hur vi ska lägga upp allting. Och vi har ju så mycket coola idéer. Verkligen, alltså det är ju ett cirkustält. Mm. Vi vill ju inte gå in för mycket i detalj. Men det kommer bli så kul! Vad kan man inte göra i ett cirkustält? Exakt. Alltså det kommer bli något. Det kommer ju bli någonting som ni, detta sa vi förra tiden också, men det kommer verkligen att bli någonting som ni aldrig har sett. Dock inga djur. Nej, det är viktigt. Det är väldigt viktigt att poängtera. Det är helt vegansk. Helt vegansk. Vegetariansk. Vi ska alltså besöka. Ska vi säga alla? Okej, vi lägger ett bit. Dunke, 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 dunke. Halmstad, 21 april. Göteborg, 27 april. Karlstad, 1 maj. Uppsala, 8 maj. Västerås, 18 maj. Västmanland. Och Gävle, 25 maj. Sundsvall, 1 juni. Umeå, 18 juni. Skellefteå, 9 juni, Östersund, 22 juni, Visby, 28 juni, Västervik, 29 juli, Kalmar, 31 juli, Malmö, 10 augusti, Båstad, 12 augusti, Uddevalla, 18 augusti, Borås, 22 augusti, Jönköping, 27 augusti, Örebro, 31 augusti, Eskilstuna, 4 september, Stockholm, 7 september och Norrköping, 14 september, Linköping, 15 september kommer att avsluta vår turné. Bra jobbat! Alltså detsamma. Så att dessa datumen kommer ni ju såklart kunna läsa lite tydligare. Hur känns det? Väldigt. Nej, men nu var ju nu, om ni missade något datum så kommer det att finnas på dollystyle.se. Biljetter och info www.dollystyle.se. Exakt. Hoppas att vi får träffa er. Ja, snälla kom så jag får träffa er alla också. Ja, det är jätte. Men alltså det ska bli så kul. Ja, det är många ställen som jag aldrig har varit på. Ja. Det ska bli så spännande. Som nu när vi var i Leksand så hade jag aldrig varit där heller. Jag älskar knäckebröd. Jag älskar också knäckebröd. Jag älskar att besöka nya häst. Anna. Ja, men kan vi bara prata om en sak? Pausa detta. Okej. Okay. Det. Har du snott den? I'm back. Jag har glömt att lämna tillbaka min hotellnyckel. Nej. Men det är ett minne för livet. Det sätter vi såklart i. Om vi hade fått. Den här ska jag skicka tillbaka idag. Vi kom när detta, ja, vi kom hem igår kväll. Aha. Från Leksand. Och när jag skulle ta upp min hemnyckel så tog jag även upp min hotellnyckel. Jag har glömt att checka ut. Så då väntar. Så då är den här. Skål! Okej, men ska det bli kul att åka på din första dag? Ja! Nej, men jag tänkte faktiskt berätta igår. Och det ska bli så himla kul att bara få träffa alla. Jag har träffat några, men inte alls många. Nej. Så det ska bli så himla roligt. Vad har du för förväntningar? Men alltså, efter allt ni har berättat om de här underbara små söta änglarna. Så, alltså jag har förväntat mig så mycket. Och jag ser egentligen bara fram emot hur kul vi ska ha och att få att få träffa alla. Men du kan verkligen förvänta dig mycket för du kommer få så mycket kärlek av alla dessa underbara människor. Och till den stora frågan, den återkommande stora frågan, kommer vi att signera? Ska vi ta det som vi gjorde sist, ett rungande ja! Ja, men det ska vi. Det ska vi. Alltså, så att vi kommer få träffa.
Vi vill ju självklart kunna träffa er och krama er och få lite tid och snicksnacka lite. Som vanligt, helt enkelt. Extra. Alltså jag är så taggad på det här, det skulle bli så kul! Yay! Och det är ju snart, det är ju... Vad är det för datum idag? Det är den 18. Ja, fast det här är i april då. Precis, men det är ju 2 månader. Ja, det är nästan ungefär. Snart är det exakt 2 månader tills vi drar. Så nu ska vi ju börja repa. Mm. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kläder. Det ska vara mycket dans. Rekvisita kanske. Det ska vara belysning, det ska vara ljud, det ska vara ljus. Vi kommer ju också att köra varsitt solonummer den här turnén också. Ja men precis, precis som sist på Love Tour. Bara att Polly har ju en egen låt. Och det blir lite surprise. Ja. Mm. Våra har ni hört, ligger på Spotify. Mm-mm. Men I got a new one. Så det ska bli superkul. Ja. Undrar vi kommer göra dem lika. Nej, jag tror vi kommer göra. Jag tror också vi kommer hitta på något nytt. Nej men vi hoppas verkligen att vi får träffa er. Nu säger vi hej då. Hej då. Hej!